Ja, det är så att Ella är inte alldeles ensam på jorden. Nej, hon har en son som heter Mikael. Och Mikael, han är en godhjärtad man och en fin son. Men han är också mycket upptagen. Hustru, 8 barn. Man skulle kunna tro att han alldeles har glömt sin gamla mor. Men så är det väl inte, Mikael? Nej, jag kan ju inte låta lilla mor sitta ensam hemma. Jag får... Även om jag har himla mycket att göra så hinner jag fallen åka iväg och hämta henne. Och det är bäst att man tar på sig en rejäl halsduk. Det är ju jättekallt ute och man kan ju frysa av sig näsan och resten av huvudet också om man har otur. Och det är halt och kallt, så det är bäst att ta det försiktigt, för tänk vad skulle lilla mor säga om man såg sig alldeles för darvad och blodig. The little heads from falling in the snow, and I turn.